någon som har träningsvärk. Jag har ju liksom fortfarande lite så här i revbenskanten här uppe. Är fortfarande öm och nu är det väl 3-4. Alltså det är många dagar sedan jag körde, spelade in det. För det har varit en helg här emellan. Så att, så är det. Det tar och det är skönt. Lite extra skönt att ha träningsvärk i magen. Det tycker man ju. Jaha, vad har vi idag då? Ryggsjuan står det. Vi gjorde ju på challenge så gjorde vi en sjua. Så att det är ju då 7 övningar. Så vi kliar på ryggen. Kliar efter att komma igång. 7 övningar. 7 övningar. 7 repetitioner. 7 rundor. Om vi hinner. Målet är att vi ska hinna. Nu är det ju inte challenge längre. Så nu är det ju ingen som säger att vi ska ha 45 minuter. Så att jag får se. Jag har ju skrivit ner de här övningarna. På pappret ser det ju snyggt ut. Jag ser att vi kommer att bli flåsiga. Jag kommer att... Det blir brutalt. Jag kommer att dö. Så att målet är ju att vi kör 7 runder också. Men ser jag att tiden går allt för långt ifrån, så bara bryter vi på när det rundar vi av. Sen så har ju du alltid valet, du ser ju de 7 övningarna, och köra 7 runder ändå. Du har det valet, det är så fint när vi är såna här vuxna människor med en valfrihet. Så är det ju. Ha ryggsjuan. Det som gäller med ryggen, det är att allting vi drar till oss använder ryggmusklerna. Och vi har ju en ryggrad. Alltså den behöver ju stöd, den här ryggraden. Det är inte så att den står där av sig själv. Och vi bör lägga mycket tid och energi på att träna en stark rygg. Alltså, och det känner jag när jag har tränat upp mig. Att jag blir liksom lite mera... Jag kan sitta och köra bil till och med och bara känna så här, bara, wow. Efter att jag började träna fitness, och det här är sant, så blev jag en halv centimeter längre. Och det har med att göra att man bara helt enkelt reser på sig lite bättre. Reser upp sig och sen så lite yogastretching på det, så man drar isär koten ordentligt. Nice. Så att en bra rygg, det är guld värt. Och jag har ju pratat om det förut, att allting man bär framför sig. Om jag bär den här, som väger, vi kan ta den här. Om jag bär den här framför mig så här. Den väger 5 kilo. Så belastar det ryggen 7 gånger så mycket. 7 gånger 5 är 35. Hur blir det då? Om du går och bär på en bebis här. Ja. För det första, ja. Hur blir det att gå och bära på en bebis på... Eller ett litet barn ska det väl vara. På 5 kilo. Min lilla förstfödda vägde ju typ... Nästan så här mycket när han kom ut. 4,7. Så när jag gick där på BB. Här. Då gav det ju en god belastning på ryggen. Samma med en gravid mage. Så vi behöver verkligen... En stark rygg. Nu har vi en instängd katt här. Vänta lite. Är du missnöjd med livet här inne? Ja, är du missnöjd? Så är det att träna hemma. Man har katter. Och katter kräver att vi öppnar dörren. Så är det. De är underbara, dessa djur. Så att sjövningar, och det som också är viktigt, allting som vi drar till oss använder vi ryggen till. Och det är ju då viktigt att vi verkligen kopplar in ryggen och att vi får kontakt med ryggen när vi drar. Att vi känner att vi drar och verkligen använder musklerna i ryggen. Sen är det viktigt att vi skyddar våra axlar. Så att jag tänkte nu att vi ska ta en liten runda tillsammans och värma upp axlarna, just axlarna, med några lätta övningar. Så du behöver, vi tar detta först, dagens utrustning som jag kommer att använda till våra 7 övningar. Vi tar det först, sen värmer vi upp. Jag kommer att använda Bosun. Till den övningen kan du
använda soffa till exempel. Det här är den här övningen där vi hängde i challenge över soffan och reste benen, kommer du ihåg? Jag kommer lägga mig på mage på bosen och resa över kroppen istället. Är du på ett gym så löser du det där. Då finns det såna här fina bänkar man kan hänga sig på. Klättra i. Så det ska vi göra. Och har du ingenting av det, då tar du en vikt här. Och så kör du good mornings. Då kör du paketet bakåt. Och så kör du här. Tänk på att hålla ryggraden rak och fin. Så där kommer jag använda bosun. Därför har jag tagit fram den idag. Jag har tagit fram snoddar som jag har fäst i ett lågt punkt. Och en skiva där. Min skiva väger 5 kilo. Och det kommer att ta den övningen där till en annan level. Min älskling Slammis är med idag. Och sen har jag, ska vi köra pull-ups. Här kan du, som jag har visat på alternativer, hänga en stång mellan två stolar. Om du inte har en sån här. Eller hänga det under en bordkant. Akta om bordet tippar. Och är du jättestark så hänger du och så kör du här. Just det stativet har jag till garaget. Och när vi har fått röjt lite där till husvagnen så kommer vi att filma i garage istället. Då blir det garageträning. Handduk. Det kan bli svettigt det här. Sen har jag lastat med mina tyngsta hantlar idag. Game on. Det är ju ändå bara 7 repetitioner. Alltså sen går man till en annan övning. Så att ta i för kung och fosterland. Du blir inte stor och bulkig av det här. Däremot så kör du upp maxstyrka och maxförbränning. Så det är väl det jag har av utrustning. Då kör vi uppvärmning. Jag ska bara ha en liten klocka som talar om totaltiden. Vi har hållit igång. Så. Börja här. Armarna rakt ut. Slappna av i nacken. Och så reser du upp här. Hit upp. Hit upp. Och vi ska värmer vi upp helt enkelt axlarna. Håll här. Jobba lite in och ut här. Många som har gjort den här för att träna bröst. Nu värmer vi upp. Gå ner hit. Öppna dörren. Här. Håll över armarna. Vid sidan av kroppen hela tiden. Jag blir varm redan. Hur ska det här gå? Okej, vi gör om. Rullar vi lite. Häng här. Upp, ner och runt. Så att du drar upp fram. Upp till öronen. Rundar av ner. En gång till. Upp. Okej, vi börjar om här. Häng dem. Kör. Tänk att du ska liksom, den där kulan inne i axeln ska arbeta. Jag känner i bicepsen där. Det drar i mina muskler. Slappna av i nacken. 2 till. Jag räknar inte så noga nu. Det blir som på stopp här. Kör in och ut. Så här kör jag. Mina lättaste vikter. Och det här är så viktigt. Och så går vi ner här och öppnar dörren. Här. Hello! Hello! Jag känner mig lite så på den här. Bara hello! Jag vet. Man blir barnslig. Så, då tar vi händerna här uppe och ska vi ha lite så här koordinationstest. En arm fram, den andra går ner bak, möts här nere,
och gå upp. Är du klar? La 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 la. 3, 2, 1. Byt. Åh, härligt. Backa lite på nacken. Fram och tillbaka. Öra mot axel, öra mot axel. Nicka. Upp. Nicka. Och jag blir lätt yr här, jag vet. Någon som säkert kommer att säga, ja, vi ser yr. Japp, det stämmer fint det. Händerna, det här gjorde vi på en av lördagarna i challenge. Om du har varit med där, kanske började nu. Blir den här fram här, andra sidan, bak här, bak här. Inte zumba, utan vispa runt höfterna. 3, 2, byt. Härligt. Värmer vi upp lite, bara mjukar upp. Okej. Okay. Bredbent. Väderkvarn. Ner här. Verkligen vrider runt. 3, 2, 1. Ner i mitten. Fram här. Bak här. Två fram. Två bak igenom. Fram. Bak. Sträcker fint i baksida lår, eller hur? Precis under rumpan. Häng ner. Nu kom ihop lite med benen. Låt armarna hänga. Rulla upp. Huvudet ner. Kom upp. Händerna ut. Vrid. Jag vet inte vilken tid på dygnet du tränar. Här är det eftermiddag. Ja, mitt på dagen eftermiddag. Tidig eftermiddag. Oavsett, jag har suttit mycket idag. Det här är skönt. Okej. Okay. Börjar det kännas okej? Okay? Då får du hänga med första rundan nu. Det står ju. Jag gör så här för det gör alla såna här youtubare. Det står under filmen. Så gör de så här. Alla övningarna listade. Och så står det hur mycket jag använder som vikt. Som bara en sån. Vi tävlar aldrig. Men poängen är att jag tar mina tyngsta vikter idag. Så du tar dina tyngsta vikter. Okej? Okay? Har du inte varit med och är du helt färsk i starten så håller du igen lite. Så jag har mina tyngsta vikter. Och så har jag mina mediumtunga. Ifall det skiter sig. Där är jag liksom. Jag vill ju testa. Okej, okay, första. Det är ju då 7 repetitioner. Vojne, vojne, vojne. Hur ska det gå? Okej, vi ska ner på de här. Gör en burpee med en hel burpee. Det är då med armhävningen i botten. På knäna eller på tårna. Och sen ska vi upp och ta en två. Eller vi ska stå där och ro 2. Sen ska vi golv till haka 2 gånger. Är du med? Ja. Är du med? Ja. Klar. Färdig. Vi kör. Ner. En armhävning. 1, 2, här, rakt upp till hakan, ner igen och upp till hakan, det var 1, kör vi, det är tungt, rumpa ner här, bröst upp, 1, rumpa ner, bröstet fram, 2, bröst,
7. Okej. Till snoddar. Och skiva. Det jag gör att jag håller i skivan och snoddarna här. Som en ratt. Sätter mig ifrån. Bena ut. Rak i ryggen. Nu ska vi ut och ro. 7 stycken. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. Så det var inte lika lång tid, det är skönt. Pull-ups. Hängande. Rak. Eller hängande horisontalt. Här kan du också göra det svårare genom att sätta fötterna upp på en pall eller en bosu. Okej? Okay? 7 stycken. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. Okej? Okay. Tunga hantlarna igen. Nu ska vi göra marklyft med hantlarna till sidan. Ner här, stanna här och dra upp. 7 sådana. Tunga vikter. Okej. Stå med en fots bredd emellan ungefär. Och så går du ner. Bröstet fram, håll i axlarna. Kör här. Stanna här. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. Så jag drar liksom från sidan av knäna. Nu tar jag ställer dig vid sidan av den här. Eller soffkant, soffrygg, höjd cirka. Så tar du, tar du en lätt vikt. Lätt till mediumvikt. Det här kommer A och B. Den här ska göras på bägge sidor. Luta dig fram. Här. Låser kroppen. Titta ner. Så kör du fram. Ut. Det var 1, 2, 3, 4. Jag visar från sidan. 5, 6. Och den här kommer du känna imorgon. 7. Okej? Okay? Jag flyttar min lilla soffa. Slipper jag röra på mig. Tar vi andra armen. Vad gör du då, din fuskis där borta? Vimsy. 1, 2, du känner dig i korsryggen också, det är helt rätt. För att du står framåtböjd. Du kan stå här, om du klarar, och hålla dig stilla. 4, 5, se här. 6. Ha inte för bråttom. Okej. Okay. Slammis. Kom till mamma. I hate you. Okej, okay, lyft upp press. Hand burpee först. 3, 2, 1. Kör. Här. Sätt händerna på. 1. Raka armarna nu. 2. Jag vet, vi hade den igår. 3. Ha. 4.
häng dig i soffan. Eller som jag på Bosse. Hänger du benen utöver? Du kan hålla en vikt mellan fötterna. Gör som jag. Så kommer jag ta en vikt här. Okej? Kör. En. Två. Tre. Fyra. Fem. Sex. Sju. Det var en rundare. Nu fattar du. Första övningen är den mest sammansatta och innehållsrika. Ta längst tid. De andra går lite fortare. Eller hur? Kör med de här igen. Ja, satsar vi allt. 3, 2, 1. Kör själv. Tänk på här. Ner med häcken, upp. Fram med bröstet. Och sen drar du.
hit. En. Två. Tre. Fyra. Fem. Sex. Sju. Och jag kommer känna mig då. Oj, oj, oj. Lätt. Ganska lätt vikt. Håll kroppen stilla. Kör. En. Här. Två. Kom igen. Tre. Ha. Fyra. Och jag känner det i korsningen. Fem. Sex. Sju. Byt sida. Kör vi. En. Två. Min kå. Rygg, ländrygg. Tre. Så här. Fyra. Fem. Kämpa på. Sex. Sju. Slammis. Min hatkärlek, kom hit. Om ni tycker det här blir för farligt eller illa, så sätter du händerna där. Kör. Väldigt extra för core att sätta på någonting som kan rulla. Två. En så enkel övning, men ändå så tung. Tre. Fyra. Schema. Sex. Sju. Bosu, soffa, golv. Du pick. Sätter upp så här. Det blir tredje då. Hur känns så länge? Man tror att man är gjort fyra. Vad ska tänka. Hur känns det? Hur känns det där hemma? Är du med mig? Är du med mig i det här brutala? Är du med mig och kämpar nu? Innan vi går in i runda tre. Okej. Har vi bara gjort den första övningen? Så får man lite lättare där. Det känns bra. Det känns bra. Psykologiskt bra i alla fall. Okej. Jag väntar på att du plockar upp vitterna.
kör vi. 3, 2, 1. Heja på. Kom ihåg armhävningen. Behöver du sätta i knäna så gör du det. Tänk på att du ska ha drag, även när du är framme vid fötterna här, så ska du känna draget, okej? Okay? Mina lår.
Så finns det en grej, jag har alltid börjat med den handen. Då börjar jag, alltså det är, man har en sån här ritual. Kör vi. Kom igen. Explosivt upp. Jag tappar räkningen så jag gör en till. Jag tror det är 7. Det är nästan det värsta av allt. Jag blir så. Så jag klarar inte räkna. Ge mig kulor om. Har ni med ungarna så kan de ju få glädja sig av att se mamma och pappa flåsa och så kan de räkna åt er. Och kul då. Hoppas de tycker om er den dagen. Här har vi bara katten. Hon kan inte räkna. Ja, hon kan inte sju då, nu sju liv. Men dit ska vi inte gå. 3. 4. 5. 6. Den här kommer vi att känna imorgon. Det är skönt. Det går. Åh, det är så bra. Vi är så bra. Vad har vi nu? Alltså jag måste ju titta på lappen. Fattar hur illa det här är. Hjärnan. Här går vi på viljestyrkan. Hjärnan är inte med. Kör vi. Se till att du har den. The balls between the legs, baby. Kulan mellan benen. Nära kroppen. Vi körde utan gym. Vilken form vi kom i. Vilken form. Jag skulle lova att jag skulle kunna komma i fitnessform om jag skulle vilja med det här. Behövs ingen gym. Och som variation. Nu ska jag inte det alltså.
jag ska bara älska livet och livet ska älska mig. Älska livet dig nu. Just nu ska jag hata mina vänner. Fjärde rundan. Let's go. Ner, titta upp. Stark i viljan. Stark i viljan. Kroppen följer viljan, kom ihåg det. Kroppen kan mer än vad vi tror. Alltid. Så tjockt för mina händer. Mina små händer. Tänk på att ha drag. Kör vi. Wow! Jag flyttar. Kör på. Det fixar vi sen. Ingen fara. Jag är inte bryt bra med mig. Gick det bra? Ja, jag lovar. Är det ken så är det skrikig annars. Jag satte den. Tänk på det. Sen får ni att sätta den. Det är någonting som sitter fast. En, två, tre, fyra, fem. Knip ryggen. Sex mellan skulderbladen. Sju. Det bästa var att jag blev inte ens rädd. Jag är för sliten till att bli rädd. Kom till mamma. Goliat. Ända mamma nu. Då är jag man bra sliten. I vanliga fall så är det ju skrikig. Så att, fördelar med allt. Nu ska jag testa och utmana mig lite mer. Och se om det går. Jag sätter benen uppe på min bosu. Så kör jag. Hör för. En. Två. Tre. Fyra. Wow. Sex. Åh, det tog övningen till en ny nivå. Åh, jag klarade fem. Ja, där. Va? Häftigt.
Okej, nu ska vi ut och shoppa. Tänk på ryggen. Tänk på att inte ramla fram med axlarna. För då rundar du ryggen. Tänk på var axlarna är någonstans. Det är ditt största viktiga nu. Okej? Fot mellan. Kör vi. Från här. En. Två. Tre. Fyra. Fem. Sex. Sju. Här. Snabb övning. Lättare vikt nu. Framåtlutar. Flies. I två riktningar. Nu kommer jag fram till dig. Är du klar? Let's do this shit! Så lite så. Det är inget att spara på. En. Två. Tre. Fyra. Fem. Sex. Jag vill till örat med överarmen. Här. Sju. Jättebra övning där. Gör underverk för hållningen och dina starka axlar. Lätta vikter blir tunga när vi håller raka. Nu kör vi. Nu står jag här. Jag gör inte så här. Kör vi. En. Två. Tre. Fyra. Fem. Min ländrygg. Sex. Sju. Slamming time. Den första övningen är så här lång. Det är jäkla maraton. Slammis. Den är så jäkla jobbig. Tänk på när du hoppar fram. Försök få bollen, eller det du använder, nästan helt under dig. Okej? Och jobba nära kroppen. Vänd här. Använd benen. Och kom helt upp. Stanna inte här. Sträck upp. Okej? Ända du fuskar med om du fuskar där din form. Och det är inte mig, det går upp där för dig. En. Fel vikt. Tre. Fyra.
Det är jobbigt. Och det är fyrare. Nu börjar vi på runda fem. Och nu sitter gummisnodden fast. Här har du lite snickarjobb att göra efteråt. Ja. Det är fint, jag skapar lite åt dig att göra också. Det ska sitta och lösa för att jag behöver göra någon. Ja, det var jag som får tänka på var jag sätter snodden. Och så länge ingen blir skadad så finns det bara lärdom. Åh, är du som jag nu? Att man bara, den här jäkla första övningen alltså. Eller har du någon annan övning? Vilken är din liksom nagel i ögat här? Ha? Första. Första, ja. Den är som en hel maraton. Det är skönt att göra det tyngsta först. Det är oavsett när vi tränar. Nu är detta väldigt mixade pass. Men jag, ofta skulle jag gå på ett gym. Så försöker jag lägga det tyngsta först. Jag sätter liksom inte igång och gör massa små övningar för benen. Och sen sist tar knäböj. Utan man tar det tyngsta först. Och så tummen ner. Men nu är de här passen som regel väldigt crazy mixade. Ja. Det finns en tanke bakom allt. Då kör vi femte rundan. Jag hoppas hinna två till. Som är också. Nu sträcker vi igen. Nu vila. Nu så här. Så. Testar vi nytt grepp. Men där ska hålla i alla fall. Här är det att testa olika grepp. Ryggplattorna, skulderbladen där bak. Här fram med bröstet. Två. Tre. Fyra. Det här var skönt att hålla. Fem. Sex.
Jag ska prova igen. Några stycken på Bosse. Det tog armen till en helt ny dimension. En helt ny level nivå. Jag vet att jag mixar lite på språk. Det får du bara leva med. Jag vet hur. Välkommen in i mitt huvud. Nu kör vi. Ja, det var jobbigt. Varför gör det lätt när vi kan göra det jobbigt? Det här är ett nya mantra. Ta lite dricka. Det är tungvikt, va? Shopping. Jag vill se alla Tiger Bodies. Våra handlar och stå på parkeringsplatsen. Slåss med partnern om att få ta de tunga sakerna. Ska du ha så mycket dricka? Ska vi inte ha vagnen? Slappna av i nacken. Var inne. Jag var rädd att det inte skulle flåsa idag. Fasen. Slammis! Nu är vi bebe! Jag missar att göra en burpee, Simon. Jaha! Jaha! Tyckte du var snabb? Ja, i första. Jag gjorde igen den här i slutet.
Gud, det är starkt. Oj.
gummi så kör vi. Nej, inga som har släppt en. Det här är dessutom den skönaste. Här ska jag köra fler snodare. Knip ryggen och bak mellan kort. Skulderbladen kör vi. Om du inte har gjort redan. Två. Fram med brösten. Fram med magen. Pull-ups utan box. Du vet det, jag är seriös. När jag kryper mellan övningarna. Det är bra. Då börjar det bli bra. Woo! Game on! Kniper där uppe på toppen oavsett om du är på bos eller inte. Ta en halv paus där uppe. Här är en. Nu ska vi på shopping. Shopping. Låt det stå här. Upp till knäna. Boom. Och explosivt. Tänk på inte ramla fram axlarna. Jag säger det lika mycket som att påminna mig själv nu när jag är sliten som att tjata på er där hemma. Ner med röven, upp med bröstet. Stå på ett ben, säkra mig. Ännu bättre nu när jag är sliten. Att inte fuska. Ner med magen så ryggen flatas ut. Är så fort gjort. Här, jag visar. Och dra upp magen hit. Släpp ner magen. Okej. Okay. Det är väl enda gången man säger släpp ut buken. Jäklar tjata om den här passen. Håll in magen, håll in magen. Och nu bara släpp ut buken. Ja. Hur ska jag ha det? Släpp ner buken. Så kör vi. Dagens citat från träning. Släpp ner buken älskling så kör vi. Och jag har alltid extra taskig humor när jag tränar. Det är mitt sätt att hantera att det är tungt. Knogarna ska uppåt. Kan inte bara... No more. Två övningar kvar. Ja. Oj, förlåt.
in Sweden we always rape when we drink. Sa Pären. I sin nya film för min. Här kör vi. Kvalitet in till slutet nu. Slarva inte. Tänk på kvaliteten. Ta den där sträcken och halv sekund håll på toppen. Känn att det är du som äger vikten. Du som har kontroll över vikten. Flamis, det är inte den som har kontroll över dig. Såklart har du nackproblem. Såklart. Och gör du inte den där som jag gjorde nu. Då håller du vikten här istället. Men du som har nackproblem vet säkert det själv när jag säger det. Okej. Okay. Rundan. Oj, oj, oj. Tog 10 minuter. Hör. En runda tar 10 minuter. Då säger jag 6. Jag har på en timma med våra övningarna. Kardion får du stå för själv. Du gör den före frukost. Du gör den nu efter träning. Eller du är den annan som inte vill ha mera kardio. Fine. Jobbar du med vikten. Antingen får hålla vikt. Eller gå ner i vikt. Så är det väldigt smart med kombinationen. Av det här och det här kardion. Så. Sketa bra jobbat. Allihopa! Woo! Kämpebra!